Alright, så vad är tanken med Untold Stories? I den här serien så kommer jag intervjua ett gäng personer som jag tycker har någonting som är värt att dela. Jag kommer fråga lite grann om deras uppväxt, vart de har lärt sig under vägen och vad de gör idag. Målet är att försöka lämna lite tips åt de som kommer bakom dem, för de som vill göra samma sak och kanske kunna göra saker bättre än vad de har gjort det. För mig så handlar det lite grann om att få lära känna personen bakom och få höra lite grann det som kanske är bakom kulisserna, de storiesen som man kanske inte hör eller ser. Jag tycker att det finns ett mervärde att kunna veta lite mer och kanske är det någonting som man kan inspireras eller lära av att höra någon annans erfarenheter. Så min agenda, varför gör jag det här? Jag är själv intresserad av att ha de här samtalen och lite grann min story bakom det. Det är väl själv både som spelare och sen också nu när jag jobbat som coach ett tag, både mött klienter och spelare som haft en del stories som har pratat lite grann om både ångest och depression under sin resas gång. Min tanke är egentligen bara att få lyfta samtalen och kanske det gör att den här samtalen kan has även på andra forum. Min målsättning är bara att få lyfta lite på locket och se om vi kan dela erfarenheter med varandra. Så det är egentligen min tanke. Någonting som också sparat mig att ta tag i det här, det jag vet att det är många nya PT som har lätt tendenser till att lägga på sig väldigt mycket stress och leva under starka prestationsklimat, precis som en idrottare. Och det är inte alls ovanligt att se att vissa går in i väggen efter en viss tid. Så min tanke är väl lite grann att kunna hitta lite red flags och försöka hitta ett mindset som gör att man slipper kanske göra vissa misstag som vi andra har gjort. Och kanske lära sig av andras erfarenheter. Så det är mycket min tanke med varför jag gör det här. Och det är egentligen det jag vill highlighta. Så om vi gräver lite djupare. En annan anledning till varför jag känner att jag vill ta mig an det här projektet ett tag. Det var att jag själv var nära på att tappa fästet efter min C-uppsats. Började ifrågasätta meningen med livet och hade faktiskt en period då jag hade självmordstankar. Så min uppmaning, eller hela mitt syfte, det är väl egentligen det jag... Ja, shit, jävlar, det är svårt. Så en av anledningarna till varför det här projektet ligger mig nära hjärtat var att under min C-uppsats så höll jag på att tappade fästet. Började ifrågasätta meningen med livet och jag minns att det var en period då jag hade självmordstankar också. Det jag tog med mig från den perioden var att jag i stunden kände mig otroligt ensam och jag kände en stor skam över att må dåligt. När jag nu har fått lite distans från det så har jag insett att jag inte alls varit så ensam i min sits som jag trott. Jag tror att det är fler som kommer gå samma väg, kanske vid någon period också kommer gå in i vägen, kanske också har liknande tankar. Och det jag vill lyfta bara, det är i alla fall att det kanske inte är helt ensam och det kanske finns sätt att komma runt det. Och kanske finns det någon tröst i att bara veta att man inte är helt ensam i det här. Att det finns andra där ute som har gått igenom samma sak och framförallt som tagit sig igenom det. Så jag hoppas det här kan komma till en tröst för någon som kanske går igenom det här just nu. Om inte annat, bara lyfta ämnet till ytan. Är du i behov av hjälp? Sök rätt hjälp. Det finns saker att göra. Mitt namn är Victor Hedman. Du kollar på Untold Stories. Se till att prenumerera för att inte missa nästa avsnitt. Må bäst.